Ja, hej, Fredrik von Essen heter jag, jobbar med utbildnings- och kompetensförsörjningsfrågor på IT- och telekomföretagen. Vi har tagit det här initiativet att göra vad vi kan för att lösa både IT-branschens kompetensbrist och möjligheten för asylsökande och även andra utrikesfödda att komma in i vår bransch. Som vi ser så bör det finnas ett stort överlapp här, och det vi vill se det är hur är det här överlappet och hur skapar vi möten då? Och det som kommer att ske här framöver, det är dels att vi skapar någon typ av plattform, till exempel via LinkedIn, där asylsökande kan lägga upp sina profiler, och sen också att vi tillsammans med Migrationsverket gör någon typ av matchningsaktivitet för att se är det här en bra modell för att branschen ska kunna lösa sitt kompetensbrist och samtidigt asylsökande få praktik eller jobb.